Jag vill kyssa den här. Jag ska ta barn med den här. Den här, ni vet, New Jersey accent. För att jag vill att skimret sen som jag ska lägga på locket och så. Åh gud, vilken ful skimmer. Wow, Laura Mercy, you did this. Lägg ADHD på hyllan nu för helvete, i 2 minuter. Oj! Sorry! Hej allesammans och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Och idag tänkte jag att vi skulle göra ett full face med testa nytt smink. Och jag är så taggad. För det första så har vi lite nya saker från Makeup Mecca, deras contour stick. Vi har också Smashbox nya concealer. Det här är alltså deras Halo Healthy Glow 4-in-1 Perfecting Pen. Vi har också Laura Merciers nya favorit, eller favorit, nya foundation. Och jag är så taggad på den här. Vi har också en ny svamp från LO Cosmetics. Vi har också lite hudvård ifrån Bangerheads egna märke som jag riktigt taggat på, lite Swede och en jättefint härlig färgglad palett ifrån Too Faced som har legat alldeles för länge i min låda, och en hel del annat. Så att jag hoppas att ni taggade på dagens video. Vi hoppar direkt in med att börja göra i ordning Las Ögos. Okej, jag började med att lägga ögonskuggsbas över hela mina ögonlock. Och det gjorde jag med Gloss Girl Set Base som vanligt i färg nummer 3. Och ögonskuggspaletten då är alltså från Too Faced och den heter Italian Spritz. Och jag köpte den här, alltså det är länge sedan, det är typ i maj eller någonting. Men sen har det liksom inte blivit av, det har varit en jäkla rollercoaster här hemma. Men kolla, oj oj oj, den är fin alltså, jag är så taggad. Jag vill kyssa den här. Okej, det känns lite överdrivet, men ni förstår vad jag menar. I am very excited about it. Låt oss hoppa in och se. Too Faced ögonskuggspaletter är lite hit och miss tycker jag. Vissa är super bra och vissa är super dåliga. En sak som många inte brukar tycka om med Too Faced är att de doftar. Och det gör den här också. Inte lika starkt som typ chokladbarn eller så. Men definitivt sött, kan jag ju säga. Okej, någonting som jag lärt mig med Too Faced dock är att de jobbar bäst från ljusast till mörkast och inte mörkast till ljusast som jag brukar göra. Så jag kommer jobba så, jag tror att jag kommer börja med att ta den här lite med beige tonen och den här orangea. Det är Lake och Beak, nej, det är Toasted in Tuscany och Capri Fun. De här två matta då, som jag tänker att jag börjar med att blanda ihop. Och det gör jag på en stor fluffig pensel. Det är just för att jag vill ha den här värmen liksom. Och det här är då en Flare Rounded Blending Brush. Och jag börjar med att och lägga den i min, vad ska man säga, i min globskugga. För att få lite djup. Nej men så här, det har jag definitivt lärt mig utav Too Faced. Mättar man ögonskuggan direkt med en skugga, då är det jättesvårt sen att blända dem. Så därför är det bäst att börja blända direkt istället för att packa på först som jag brukar göra. Och sen blända. De här var ju dunderfina. Oj, jag har en spegel här med så jag kan ju se vad jag gör också. Jag älskar när jag kan se vad jag gör. Okej. Jättefina färger verkligen. Den här luktar, alltså jag förstår inte att Too Faced fortsätter envisas med det här. Men den luktar så sött, den här ögonskuggspaletten. De där skuggorna applicerade superfint. Inga konstigheter överhuvudtaget. Jag tar bort lite på den, sen kommer jag ta den här som heter Feeling Saucy. Feeling Saucy. Jag tror att det ska vara lite sån här, ni vet, New Jersey accent. Feeling Saucy. Okej, jag kan inte, men ni förstår. Sen lägger jag den precis under den här, på samma ställe liksom, fast i ytterkant. På samma ställe som jag har applicerat den här första skuggan. Åh, den här var så fin. Men jag lägger den i ytterkanten och så precis liksom under den. Här ute. På halva ögat då kan man ju säga. För att blända in de här i varandra. Det är den här typen av ögonskuggs sminkning som, alltså det är här man inte alltid är överens med andra makeupartister, om man ska lägga liksom packa på och blända eller mjuka in försiktigt i varandra. Jag gillar båda delarna. Jag har bara blivit en så himla vana, som jag gillar så mycket färgstark smink, så tycker jag att det oftast blir bättre av bam bam. När man ska göra mjukare looker, som det här ändå lite blir även om den kanske är färgglad, så blir det liksom lite mjukare när man går från ljust till mörkt. Den här var också superfin. Alltså jag kan ju säga direkt, du vet, vill man ha en lite neutralare palett som liksom funkar, för här har vi ju extremt mycket så här, ni vet, varma bruna toner med bara lite pops of color så här. Vill man ha den typen av palett så är Too Faced generellt otroligt otroligt bra. Jag tar en helt ren pensel för övrigt och bara hjälper till att blända lite. Ja, men så är Too Faced väldigt bra på den typen av palett. Jag ska också säga det innan jag
bestämmer helt klart vet vad jag ska ha för någonting på ögonen. Så har jag 3 stycken ögonpennor här som jag vill ha testa jättelänge. Men det har liksom inte blivit av. Åh, nu är jag på att slänga paletten åt helvete. Och nu. Det här är från märket Sweet som är ett svenskt märke. Och jag fick de här, tror jag. Jag kanske köpte dem själv. Jag har tänkt köpa dem förut i alla fall. Jag vet att mascaran har jag köpt själv som jag kommer sen. Men jag kan ha fått dem här också ifrån Speed i våras någon gång. Och de har legat här. Jag har tänkt på dem varje vecka nästan och bara, jag måste testa dem här. Och jag har 3 färger. De är jättefina. Jag bara, ska lägga kartongerna fint här. Det gjorde jag inte. Jag älskar att de är turkosa. Men jag har liksom en som är mer röd, en som är mer bronsig och en som är mer silvrig. Och på den sidan var det en liten sån här, ni vet, suddare. Och på den här sidan då, oj då, nu slet jag fel håll. Utmärkt, Margareta. Oh, så pretty. Oh, här ser ni i alla fall de 3 färgerna, tror jag. Ska jag måla lite på min hand. Här har vi då en, en riktigt varm och gossig brun som heter Margot Bordeaux. Älskar namnet. Och sen har vi en lite mer bronsig som heter Golden Beetle. Åh, den är verkligen, den är inte ens guldig för övrigt, den är mässingig. Ja, whatever. Och så har vi då en silver. Och silver kan jag obviously inte ha idag. Åh, vad drömmig, kolla den silvriga. Det får bli den här lite mahoganiga, tror jag, som vi ska testa. Och jag tror att innan jag fortsätter så tror jag att jag tror att jag tar den här lilla pennan. Och sen målar jag längs min franslinje först. Och varför gör jag då det här? Jo, det är för att jag vill att skimret sen som jag ska lägga på locket och så. Jag vill att det ska smälta ihop fint. Jag börjar med att göra som en rad längs franslinjen. Sen ska jag testa, oj, ser ni någonting alls nu? Det går bra nu. Sen tar jag den här lilla suddedelen i alla fall. Efter att jag har målat längs den här franslinjen så tar jag den här suddedelen. Och suddar. Oj, vilken trevlig eyeliner. Eller kan jag mena? Sen tar jag bara den här lite och gör en liten sotad babyvinge. Inget jättestort, och då tänker jag, Margareta, det där är jättestort. Men för mig är det här en liten baby. It's a baby. It's a baby wing. Wow. Sen tar jag alltid bara fingret och rättar till. Wow, okej. Love. Superenkel att jobba med och jättelätt att blända. Här kan man ju då välja, du vet, att lägga på mer hela tiden liksom. Alltså man vill ha en starkare så. Men bli inte rädda än. Vi ska lägga lite vi ska lägga lite skimmer på locket också. Men jäkla vilken fin kajal alltså. Okej, enormt fin gel eyeliner. Om den här sitter bra. Jag förstår verkligen, alltså de har ju funnits ett tag och jag vet att det är så många som tycker om dem, så att jag är inte chockad liksom att den är bra, men ändå lite liksom. Nu ska jag ta lite skimmer nu, jag vill definitivt testa den. Jag hade velat testa den här blåa eftersom jag har blått på mig. Frågan är om jag ska ta lite, den heter Lake Como. Frågan är, jag tar skimret här och lägger den lite, nej, jag ångrar mig. Jag vill jättegärna testa den blåa. Vad ska jag lägga den blåa? Jag lägger det på min vad. Nej, jag ska inte det. Jag tror att jag inte kommer gilla det. Jag tar den här istället som heter Ciao Bellini. Älskar Bellini alltså. Oj, den här plockade inte upp med den här penseln överhuvudtaget. Den blåa plockade upp fint, men ska se om jag kan rugga upp den lite. Åh gud, vilken ful skimmer. Jag ska testa med fingret. Ja, med fingret var det ju väldigt annorlunda. Fan, jag hatar när skuggor gör så. Du vet att de inte är lika bra. Och sen tar jag bara hjälp till att blända med den här då. När skuggor inte är lika bra med penslar. Det stör mig lite faktiskt. Här kan det ju vara så också att om man vill så får man liksom gå in lite med kajalen igen då. Men jag tycker inte om att lägga kajalen allra sist för att då blir det så hårt. Och då, då använder jag hellre en flytande eyeliner om jag vill ha en en hård applicering liksom, en skarp kan man väl säga. Den här kan ju fortfarande upplevas som ganska hård, men hur många gånger kan man säga hård på 2 minuter? Tydligen många, hörni. Åh, lägg ägg. Vad fin. Jag tar den stora fluffiga som jag hade förut och bara
hjälper till att fluffa framförallt upp till, men också lite så att det försvinner lite grann från hela linern, så att den poppar bara lite till. Men lägg äggis, vad fina. Mm, I love it. Jag hade som sagt gärna, alltså den här blåa är ju, kolla vad fint, den hade passat perfekt till den här toppen, eller klänningen. Fuck, ska jag lägga lite? Nej, det ska du inte, Margareta, lägg av. Jag ska definitivt göra någonting, och kolla på den här som heter lik och bik. Oh, okej, okay. Jag ska definitivt göra någonting på min Instagram eller så. Det är väl där det är lättast, tror jag. Ska ta lite micellärvatten nu. Nu har jag lagt skuggor och sånt överallt, på hela mitt ben och på hela... Jaja, oj oj, nu spiller jag micellärvatten. Så är det med det. Jag ska definitivt göra någonting mer roligt med de där blåa skuggorna. Om vi säger så. Alltså... Och jävlar vad de här satt bra, kajalpennorna. Trots att jag har micellärvatten så är det liksom ljuvligt. Alltså de går bort och det är bra, det är viktigt också liksom. Men det är definitivt gnuggande som gäller. Okej, super super fin palett. Jag kommer lägga de här skuggorna som jag använder här även under sen. Men jag har ju då en sista sak på ögonen. Jag kommer antagligen att ta på mig ett par fransar. För att jag känner för fransar idag. Jag ska ändå lämna hemmet sen, så jag känner att jag vill vara extra on fleek. Men den här vet jag i alla fall har varit enormt populär. Nu pratar vi populär, populär. Och det här är alltså Swedes Cloud Mascara. Och den här är inte heller speciellt superny, men jädra vad många ni har sagt. Alltså nu när jag har berättat vilka mascara jag verkligen tycker om och så, så säger alla bara, ni kommer älska den från Swede. Jag bara, och oh, vilken, vad otippat att ni tror att den här kommer gilla mig, eller att jag kommer gilla den här. Det här är inte riktigt den typen av pensel som jag brukar gilla. Men jag ska applicera det här ett lager, så ska ni få se hur den, okej, plockar upp varenda liten fransk, ska jag säga. Det är bra med såna här silikon applikatorer. Och ja, jag tittar nästan alltid ner i en spegel. Det är enklast när man applicerar mascara, tycker jag. Okej, snacka om att plocka upp varenda liten frans. Och vilken fin separat. Okej. Nu förstår jag. Wow, vad ni menar. Okej, jag förstår definitivt vad du menar. Otroligt fin separation. Vi har ingen typ av klumpande eller klibbande mellan fransarna. Inte världens längsta volym, eller alltså inte världens längsta längd, men mycket volym och mycket separation. Och får som sagt tag i varenda liten, liten frans. I'm not angry about it. Jag ser fram emot att testa den där lite mer. Men som sagt, jag känner fransar idag på grund av att jag ska gå härifrån. Så jag poppar bara på ett par, för jag har inga nya. Och sen så fortsätter vi med ansiktet. Alltså jävlar, om jag får säga det själv, alltså. Det finns ingenting snyggare än en neutral, lite sotad, varm skuggning, alltså. Det finns inget finare, jag kan inte säga någonting annat. Älskar ögonskuggspaletten, älskar pennan. Superfin. Om ni undrar vilka fransar jag på mig, så har jag Ardell's Light as Air, det här är 521. Och så har jag klippt av två såna här små clusters, så att det blir lite mer fokus på liksom ytterdelen. That's what I like to do. Så är det med det, hörni. Nu ska vi fortsätta med ansiktet. Och jag har då lite hudvård först, som jag varit orimligt taggad på att testa. Och det är tre stycken saker ifrån Bangerheads egna märke. Och det här skickade de ut till mig kanske, jag vet inte, det är ett litet tag sen, men inte vansinnigt länge sen. Det är i alla fall Bangerheads Bright Light Eye och Face Cream. Och sen är det deras Face Oil, och sen är det en Face Mist. Och Face Misten kommer jag använda som typ en setting spray sen, eller så, för att liksom smälta ihop allting i slutet. Men jag tänkte att jag börjar med de här då. Och det här är då en illuminating och hydrating kräm, 2-in-1 kräm med en återfuktande och illuminating, vad nu blir på svenska, uppljusande, nej, lystergivande, illuminating är kanske lystergivande. Jag tar ut, den är gul, förlåt, jag har glömt att stänga av ljudet på min telefon, sorry. Det är i alla fall, den är gul i alla fall. Och jag tänkte bara att jag skulle ta en liten klick utav, åh, den här är också gul, åh, så pretty. Det här är alltså en face oil med jojoba och vitamin C. Och jag tänkte bara, jag behöver lite extra lyster idag, känner mig lite glåmig. Jag tar 3 droppar, inte för mycket liksom, då bara glider väl allt runt sen. Blandar ihop lite på min hand, så att det liksom tjus, och sen smörjer vi in. Det här skulle vi kanske ha gjort förut, så att det hann nog sjunka in, men jag ger väl det några minuter emellan sen. Och ja.
Okej. Okay. Luktar väldigt gott. Jag tror att det var krämen som luktade så gott. Det kan ha ju varit olja förstås, men luktar lite så här typ papaya typ. Förstår du vad jag menar? Luktar lite frukt men ganska fräscht. Sjukt fin lyster ändå. Mm, jag ska låta den här sjunka in lite grann. Innan vi fortsätter. Okej, det har sjunkit in så fint. Jag måste säga att båda känns jättebra. Alltså det här var verkligen en trevlig liksom kräm generellt. Ganska fet, inget överdrivet fett och jag gillar oljan också. Det här är ju verkligen, det ger er inte så jättemycket mer värde i en sån här video tror jag, att testa hudvård. Men ibland tycker jag det är bara roligt att slänga in. Och jag tänkte som sagt att jag tänkte bara att jag visar upp att Bergen hade släppt egna oljor, eller egna hudvård. Jag visste inte ens att de hade gjort det. Så det tycker jag känns extra kul. Jag ska fortsätta testa dem, jag ska ställa upp dem i mitt badrumsskåp. Så håll ut så ska ni få veta mer. Så vi fortsätter helt enkelt med eller bassminket sådär. Och en primer som jag testade nyligen var Clinics nya lystergivande återfuktande primer. Superfin, har använt den flera gånger i sommar. Jag tycker den är bra. Men de har också släppt en pore defying primer. Och det var jättemånga tvingar som bara, åh, kan du ta snälla testa den även om det inte riktigt är mitt problemområde. Och se om du tycker att den verkar som ett bra alternativ. Och det är typ precis vad jag tänker göra idag. Det här är alltså inte en typ av produkt som jag vanligtvis behöver. Är det någon gång jag använder en sån här typ av produkt så är det på somrarna. Och det här ska alltså vara en pore smoothing, alltså utjämnande primer för porerna och så vidare. Mitt bästa tips när det kommer till om du har djupa porer som du stör dig på, det är att jobba i cirkulära rör, cirkulerande så heter det kanske, cirkulerande rörelser i områdena, så att du liksom jobbar ner produkt i porerna. Och sen jobbar du mot att inte att de ska bli större liksom eller djupare med hudvård. Men hur som helst så tänkte jag definitivt att jag skulle göra ett litet test av den här. Ja, det är en sån här typisk, ni vet, silikonig primer. Och jag tar ut lite. Och sen är mitt bästa tips när man jobbar med, fast den smälter dock ganska fint med kontakt med värme. Och det tycker jag är väldigt viktigt när det kommer till sån här pore primer. Det jag tänker göra på halva mitt sida här, för att jag har ju fortfarande givetvis porer och jag har ju väldigt mycket ojämn hud. När man är torr så får man väldigt mycket såhär, ni vet, fina linjer som inte är fina linjer man får av ålder utan av torrheten liksom. Så jag tänkte att jag skulle se här på halva sidan. Här är viktigast också tycker jag att det inte är för smuligt en sån här pore primer. Då kommer den liksom aldrig att sitta fint under makeup. Jag kan säga direkt att den är väldigt nermattande, kolla skillnad på sidorna. Kom ihåg att jag har en olja under nu, så att jag kommer alltid ha kvar lite lyster på den här sidan. Men det är en väldigt stor skillnad i, ska man säga, nermattande. Men hur som helst, en porefyllande primer är svårt att hitta en bra tycker jag. Clinique har generellt bra produkter när det kommer till bas tycker jag. Men primers har inte varit deras här, vad ska man säga, stora styrka. Eller vad man ska kalla det. Ska titta här bara nu då. Oj, vad hårig jag är här. Oj, oj. Definitivt nermattande, det kan jag säga utan problem. Också lite utjämnande. På de sakerna som jag vill ha utjämnande, typ så här på fina linjer och sånt, så gör den ingen skillnad alls. Det är inte heller tänkt att den ska göra det. Jag kan dock se en ganska tydlig skillnad på sidan. För är det någonstans jag har lite djupare porer, och då har jag verkligen inte djupa, så är det på sidan utan näsarna. Eller ja, på näsan liksom. Det är enda stället på mitt ansikte där jag egentligen har någon oljeproduktion, och den är inte mycket. Och det är oljeproduktionen lite som avgör, du vet, hur porerna är. Hur som helst så... ja, jag skulle säga definitivt en OK pore primer. Jag ska direkt ge den här vidare till en av mina tjejkompisar som jag vet har, jag lägger ner kartongen så hon vet vad den heter. Jag vet direkt att hon har mycket mer problem med det där. Så jag ska be henne utvärdera den så kan vi komma tillbaka. Men jag kan definitivt säga att jag gillar direkt konsistensen av den. Men en del pore primer är alldeles för tjocka och rulliga på huden, som aldrig kommer sitta fint en hel dag eller tillsammans med andra produkter och så. Så det är bra, men jag har det på den här sidan. Jag ska se lite om jag kan uppleva någon skillnad när vi går över till foundation och så. Jag har då en ny foundation från Laura Mercier som jag har köpt i cashmere. Jag hoppas att färgen är bra. Men jag har också en ny svamp från LO Cosmetics. Den här är tejpad. Jag behöver något att döda dess tejp med. Där, jag tar en liten pincett. Buff.
Och de har ju en annan svamp sedan tidigare som jag tycker jättemycket om. Men den går sönder ganska enkelt och därför så använder jag den så ofta. Men det här är deras nya, okej, det är en helt ny form. Det känns som deras andra svamp, men bara i en annan form. Jag ska gå och blöta den här, den är obviously torr för att jag tog ut den ur kartongen. Låt mig gå och blöta den så ska vi, vad heter det? Fondagea på här. Okej, varit och blött svampen. Som ni ser är den ganska mycket större än vad den var för några minuter sedan. Men alltså, LO Cosmetics, jag vill säga det. Jag vet att det här är en så personlig grej, men LO Cosmetics svampar är ganska hårda. Det finns en del fördelar med det, till exempel så applicerar krämprodukter, som är alltså inte flytande produkter, mycket bättre, eller mycket snabbare, mycket lättare, om den är lite mer dens. Men det som är avgörande för mig är hur mycket produkt och så som liksom sjunker in i svampen. Man vill ju inte hålla på hur länge som helst, liksom med baser och så, men vi ska testa den i alla fall. Det här är alltså Laura Mercier's Real Flawless Weightless Perfecting Foundation i färgen Cashmere. Och den ser ut så här. Och Lord am I excited about it. Det känns som att färgen kommer funka helt okej bra. Det är alltid svårt att köpa på somrarna. Jag vill inte heller köpa en för mörk foundation för några veckor för mig när jag nästan inte är i solen. Men nu har ju solen typ inte varit framme någonting, så jag har inte ens fått någon. Typ all eventuell bränna jag hade är typ borta. Men det här är i alla fall Cashmere då 1v1. Flaskan är för snygg alltså. Nu ska vi se här. Ja, färgen kan nog funka. Ska vi se här. Väldigt tunn i konsistensen. Snacka om weightless eller? Den här ska i alla fall tydligen vara, jag kan, gud jag tog ut så mycket på handen, jag ser att jag inte kommer behöva det. Vi skiter i det så länge. Mm. Hör ni vad hård den är? Alltså jag, jag älskar en lite mjukare svamp. Med det sagt så älskar jag LO Cosmetics andra svamp. Det är bara det som sagt, för mig handlar det också ganska mycket om hur länge de håller. Jag tvättar mina svampar efter varje gång jag använder dem. Jag använder dem en gång, ibland, otroligt sällan, två gånger. Bara för att jag typ inte orkar gå upp eller vet, jag har redan gått ner hit och börjat filma och så bara, jag tar den här, alltså gud kolla vilken fin foundation. Men, därför så tvättas de ju väldigt, väldigt ofta. Och då måste de klara det. Jag tar bara jättelite extra här runt näsan kände jag. Okej, kolla vilken fin weightless perfecting foundation. Weightless var nyckelordet här. Den känns inte överhuvudtaget. Jag kan för övrigt säga att den här, trots att jag bara blindpickade på internet som den jävla bossen jag är, så är den, det är en perfekt färgmatch. Ser ni eller? Wow. Låt oss titta lite närmare då på sed foundations. Ja. Vad ska tant säga? Den är otroligt tunn på huden. Vi snackar, jag känner inte att jag har foundation på mig. Färgen är ju onekligen en av de bästa färgmatcherna jag någonsin har haft. Den sitter lite konstigt på min textur. Jag vet att jag också just nu är väldigt torr. Det har liksom varit mycket skifte i luften nu. Alltså från värme till kallt till fuktigt till, du vet så. Och då ballar min hud helt ur. Den gillar inte det liksom. När det fortsätter att ändras varje dag. Den hinner aldrig anpassa sig. Och wow. Laura Mercy, you did this. Det här var samtidigt för övrigt, jag gjorde för någon månad sedan testet med deras nya flytande bronzer. Jag beställde den här samtidigt. Och den nya flytande bronzern från Laura Mercier är chef's kiss. Jag har något litet hårstrå här känner jag. Men alltså den här är så fin eller? Ljuger jag eller? Jag tror inte att jag ljuger. Helvete vad många såna här jag har börjat få. Ni vet, svarta hårstrån. Jag bussar på dem. Nu kommer jag aldrig orka ta bort dem, så de bor ju där nu. Wow! Okej, den här foundationen. Ja, inget. Jag vet inte vad jag har inte att klaga på. Foundationflaskan är dödligt snygg. Färgmatchen är en perfekt fit. Om den här sitter fint hela dagen, då har vi kanske ding ding en ny vinnare, hörni. Om den här sitter fint hela dagen. Shit, jag önskar att jag hade gjort ett wear test idag. Men jag kan ju inte det, för jag kommer inte hem sen. Jag ska se om jag kan försöka re ut någonting på min Instagram någon dag här. Men alltså.
It's really beautiful. Okej. Okay. Ding ding ding. Vi syns snart lilla vän, så får vi se. Den nya concealern, den här har jag fått ifrån Smashbox, så därför har jag 3 stycken färger. Jag har L20N, L10N och F20N. Jag hade trott till och med att jag hade 4, men att jag direkt bara, den här är för mörk, så den tog jag inte ens med. Den här är nog kanske lite för ljus. Frågan är om L20N då kommer att vara bäst. Jag kan tyvärr inte Smashbox färger i huvudet eller så. Den här tror jag är för mörk, ser ni? Den är nog för mörkt, okej. Okay, ja. Den andra är ju för ljus, den ljusaste i alla fall kan jag ju säga. Då tar jag då F. Jag tar F21. Jag börjar där och hoppas att det är rätt så att jag slipper liksom bryta fler förpackningar. Åh, oh, okej, okay, nej. Åh, oh, jag hatar såna här, ni vet, med små applikatorer. Varför då? Jo, för att det är så jävla äckligt. Åh, oh, jag slängde iväg locket utav helvete, hörni. Screw you! Jag behöver lite energidryck som ni förstår. Ska jag, oj, jag bara, jag skulle precis gnälla över. Ska jag stå här då? Åh jävlar vad ljus. Okej, okay, jag kanske skulle haft en mörkare av dem ändå. Alltså den som jag tyckte var för mörk. Oh, ja. Jag börjar med den här, om jag gillar den här då bryter jag den mörka också. Nu har jag ändå öppnat den här. Det här ska i alla fall vara då en lätttäckande, jag ska läsa samtidigt som jag bländar. Okej. Okay. 4-in-1. Oj, vet ni vad, vänta, jag behöver inte ens, jag kom på att jag har ju den här som kom i själva PR-paketet då för några här tag sedan. Jag brukar alltid, okej, okay, Margareta, kan du läsa klart någon gång? Lägg ADHD:n på hyllan nu för helvete i 2 minuter. Veganska cruelty free, som ni vet att Smashbox liksom alltid är. Radiant look all day hydration, så den ska vara väldigt återfuktande. Soup. Den ska vara väldigt återfuktande, enkel att använda. Det stod alltså ingenting annat. Jaha, okej, okay, jag bara skojar, här uppe stod det. 24 hour wear, alltså jag kan ha den här på mig 24 timmar. Det kommer jag inte ha, men tack Smashbox att jag kan. Hyaluronic acid powered hydration. Det betyder antagligen att den är väldigt fuktbaserad och inte fet. Det betyder att jag antagligen inte skulle vara återfuktad efter en dag. Lik förbannat, för att jag är så jävla torr. Jag behöver liksom, I need fett. Det här är liksom, jag behöver fett och det här är fukt. Och direkt lyster. Ja, lite lyster, ingen vansinnig. Uppbyggnadsbar coverage. Okej, okay, nu slänger vi iväg den. Sen då, vad tycker vi då? Jävlar vad fin, säger jag. Färgen är precis på gränsen till vad jag tycker är för ljust. Jag gillar inte en för uppljusande concealer. Jag tycker bara jag ser gammal ut av det. Alltså jag har inget problem att se gammal ut, men ni fattar vad jag menar. Jag ser liksom inte ung och pigg och fräsch direkt. Jag ser bara ut som ett lik. Men ser ni vad fin den här är eller? What the fudge. Okej, den är jättefin. Den bländar också ut jättefint. Jag ska bara se hur jag ska bara ta lite på handen så här. Så här. Jag ska bara se hur lätt den kan bli. Jag vet inte om ni blir några klokare av det här, men det blir jag. Den är också, den torkar nog ner ganska lätt. Den kan definitivt också vara väldigt lättviktad. Jag tror att det här är en typ av concealer som ni skulle älska om ni inte brukar ha foundation eller har typ en mer skin tint på huden eller så, inte vill ha någonting bam. Jättefin, älskar också svampen förut, den har inte sugit in nästan någonting. Svamp är, alltså hur den är skärd liksom, absolut ljuvlig. Bländar ut den här concealern och foundationen som en dröm. Och om jag ska vara helt ärlig, så ser min bas också ut som en dröm. Wow, nu har jag slängt den här på marken igen. Och då undrar ni, vad är det? Jo, någonting som jag har slängt bakom kulissen här på marken i 20 gånger. Det här är Makeup Meccas Sculpted Contour Stick. Och jag kan säga direkt, jag har 2 stycken färger, att det här kommer inte vara en skulpteringsprodukt för mig. Jag köpte de här för ganska väldigt länge sedan och de har legat här. Det här är i alla fall Sculpting Stick i färgen Face It. Och den här tror jag är alldeles för, ja, det här är ju en bronzer på mig. Så det är precis, jag hade lagt fram en bronzer här, men jag skulle se först, jag skulle inte ge upp hoppet. Men det här är liksom inte en contourprodukt för mig. This is a bronzer stick. Med det sagt så föredrar ju jag en
bronsstick framför ett kontorstick alla dagar i veckan. Okej, okay, jag älskar pointen på den här beautyblenden. Jag menar sminksvampen från Ella Cosmetics. Oj vad fint den här också bländade ut. Jag ska använda den rundade sidan nu för att det blir lite enklare. Oj vad fin. Oj! Såg ni? Okej, okay, titta hur mycket jag har lagt där ändå. Och så liksom jag duttdrar lite. Drömbländen eller? Älskar svampen också. Åh, det står LH Cosmetics där också. Och LH-loggan där. Det är grejen med krämprodukter när de inte flytande heller. Att man liksom duttdrar. Dutt. Tänk att man flickar så här, jag visar. För att liksom få ut det lite snabbare. Du kan bara dutta så här. Men då får du, ser du, då får du hålla på hur länge som helst om du duttdrar samtidigt. För du ska inte liksom dra, för då flyttar du foundationen under. Men att duttdra liksom, flytta produkten betydligt tidigare. Snabbare menar jag. Tidigare. Ja, tekniskt sett så är det väl det rätt verb också. Eller är det ett verb? Tidigare är inte ett verb. Det är ett, ja, jag ska inte, behöver ingen svensk lektion här. Eller kanske vi gör. Ja, tydligen tycker ni att jag behöver det, för jag kan inte säga saker rätt tydligen ibland. Okej, okay, älskar denna. Look at it. Wow. Jag kan säga att den mörkare färgen förresten som heter Make It är ganska mycket mörkare. Ser ni? Jag skulle inte kunna använda den här ens när jag var som allra brunast. Så den där ska jag ge bort. Jag ska inte swatcha den i onödan. Den kan någon annan få använda, för den kommer jag aldrig kunna använda. Men gud, kolla på min bas. Jag ser ut som 6000 miljoner miljarder procent. Procent vad, Margareta? Babe, såklart. Det här är också från Smashbox. Och jag tror att jag kanske har testat någon sån här tidigare. Men jag kan liksom inte för livet komma på vad jag tycker om den här. Och om jag inte kommer ihåg det, det betyder i regel att de inte är dåliga och de inte är bra. För jag minns alltid, och då menar jag varenda produkt jag någonsin har testat, om de är bra eller dåliga. Men det här är i alla fall i färgen Wisteria. Zoop. Och ni var jättemånga som var så här: du måste testa den, du som älskar krämprodukter. Och jag älskar att det kommer en sån här liten, jag tar ut det på handen ändå. Att det kommer en sån här liten lipgloss-tub. Fatta vad enkelt. Sen så jobbar jag in här i svampen först. Mycket mer lågpigmenterad än vad jag trodde, men kolla! Smashbox did this. Oj, nu tog jag ut alldeles för mycket istället. Oh, jag får inte använda allt det där, alla livet, jag tar bort lite. What? Kolla. Jag hade egentligen gärna velat haft något lite varmare, eftersom jag har varm på ögonen, men ibland blir det inte som man har planerat. Och ärligt talat så är folk alldeles för strikta med hela den här dela på kallt och varmt grejen. Jag tycker det är så fint att blanda varmt och kallt. Alltså kolla. Kolla min bas. Vi har haft ett sånt jävla basår. Basår. Men vi har haft ett sånt jävla basår i år alltså. Mängden bra basprodukter som har släppts under 2023 är fan sinnessjukt. Men det här måste vara en av de finaste baserna. Och nej, nu blandade jag ut lite med rouge där. Snyggt. Det här måste vara en av de finaste baserna som vi har testat under hela 2023, eller? Håller ni inte med? Nej, men om ni tittar nu, inget puder, ingenting, vi har inget setting, inget. Det här måste vara en av de finaste baserna som vi har testat, eller? Wow. Jag kan säga girl till de här fyra. What the fudge? Jag känner mig riktigt babe, om jag får säga så själv. Oj, oj, oj. Jag ska bara göra klart ögonskuggan. Jag lägger bara de skuggorna jag hade där under ögat, inget komplicerat. Och sen så ska vi, chocken ska lägga sig. Sen lägger vi en liten läpp och lite mist och lite annat. Okej, okay, vi börjar bli klara. Jag kör lite mist här då. Det här är alltså You Do You Face Mist ifrån Bangerhead. Och den heter alltså You Do You som i do, alltså som i lyster. Och I'm very excited about this actually. Jag älskar det för övrigt mascaran på underfransarna. Den är så himla fin. Det här är då inte en setting spray, men det står att man kan använda dem liksom under dagen och så. Så att jag tänker att jag gör det. Alla produkter ifrån Bangerhead är för övrigt veganska och gjort i Sverige.
Jag smetade ut min mascara lite. Standard, jag väntade ändå inte länge nog. Jag har inte satt med puder eller så, så då är det inte lika bråttom, men super super fin mist. Luktade typ ingenting. Eller så här, det står att det är hyaluronic acid och kombucha i sig. Antioxidanter som vitamin C, kombucha för att hjälpa till att skydda huden och skapa en stark skinbarriär och så. Hudbarriär till och med. Och den ser ju onekligen fine as hell ut. Men nu hörni, jag lovar att jag ska återkomma med hudvårdsprodukterna ifrån Bag & Head mer, men det här är jag taggad på. Det här är läppprodukten som vi ska testa idag. Och om ni följer min vän Ida, det gör ni säkert, ni borde göra det om ni inte gör det. Spindelsvän på Instagram. Hon är OG liksom skönhetsinfluencer i Sverige och hon har haft en utav, jag vet inte, kanske antagligen Sveriges mest populära bloggar en gång i tiden. Oavsett så är Ida inte bara en fantastisk människa utan också otroligt duktig, och säger hon att någonting är bra, då är saker bra. Det är bara så. Jag har aldrig köpt någonting på hennes reaktion, eller på hennes reaktion, på hennes rekommendation och sen varit missnöjd. Det händer liksom inte. Älskar Ida. Och det här är deras, eller förlåt, det här är en läppolja från Butter London som heter Sheer Wisdom Lip Oil. Och det här är alltså ett färgat läppolja. Och hon älskar den här. Och jag har den i färgen Cinnamon Spice. Den kommer i en sån här, ni vet, här, liten applikator, twist to lock. Okej, okay, hur twistar man to unlock då? Okej, okay. Det gillar jag, att man då inte, alltså förstår du, det är bara som en liten, så att man inte råkar, ni vet, pumpa sönder, ah, den går inte pumpa då, sönder i handväskan. Riktigt skön extra grej. Jag kan säga också att Butter London är egentligen ett nagellacksmärke, men de har släppt smink sista året, och allt som jag har testat, och det är några stycken saker har jag verkligen tyckt om. Åh, oh, framförallt deras läppprodukter då. Åh, gud, nu är jag alldeles trött i. Kom ut då! Jag vet att man måste ta bort den här luftpocketen. Det här är alltså en sån här produkt som har en, ja, ni ser, det är inte mycket produkt i den här, eller? Jo, det kanske det är. Hur många gram är det? 2,5 milliliter. Det är inte så mycket. Jo, men den har en sån här airless pump så den ploppar upp produkten. Men kom igen nu då. Nu så. Oj! Mycket mer pigmenterad än jag trodde. Ja, okej. Okay. Det var för att jag tryckte ut så mycket på samma ställe. Okej. Okay. Säga vad man vill i hygienperspektiv, men älskar att applicera med den här. Oj, vilken bekväm. Det kan jag säga direkt. Jag har testat så mycket läppoljor. Alltså vansinniga mängder läppolja, det är en av mina favoritsaker att testa. Den här kommer vara så återfuktande. Och den är så mjuk, och kolla vilken fin pigmentering. Okej, okay. Jag förstår vad du menar nu Ida, jag måste bara titta här. Jag vet inte riktigt hur många färger den här kommer i, men det här är i alla fall Cinnamon Spice. Jag skulle nog haft en läppen under, men damn, that is pretty. Okej, okay, jag förstår vad du menar Ida. Den här kommer jag nog direkt slänga i min handväska. Det känns som en verkligen en margareta färg också. Wow, I really like it. Låt mig släppa ut håret så sammanfattar vi. Och där hörni, så jag har gjort klart sminket och släppt ut håret igen. Och wow, vad jag älskar den här looken. Alltså det är så jävla snyggt. Alltså jag kan inte släppa hur mycket jag trivs i en lite mjukare, bronsig, varm situation. Är det någonting som jag inte skulle testa igen? Nej. Jag gillar allting. Har det sant? Ja, det skulle väl vara den där pore primern då, men det visste jag ju innan att det inte är min typ av produkt. Men jag ser ändå emot att se liksom, jag ska testa den på några mer sätt. Och sen så, för jag har några tips med en sån, jag återkommer med det en annan gång. Men sen ska jag också se till att någon i min närhet testar, så att jag verkligen kan rekommendera er en bra pore primer för er som vill ha det. Men resten, oh my god, vad gillar jag allra mest? Läppolja känns magnifik. Älskar foundationen, ser ni hur min hud ser ut? Laura Mercier är ju i och för sig världskända för sina lystergivande, eller inte lystergivande, sina basprodukter, punkt. Och ja, det är så bra, det är så fint, I love it. Den här från Smashbox imponerade, både concealern och den här cheek-grejen. Jag undrar om jag verkligen har testat den här innan. Jag gillar den i alla fall jättemycket, kolla bara mina kinder.
Och makeup mecka sticket, allt är så bra. Ögonskuggan också jättefin, ser fram emot att använda den betydligt mer. Ska bli spännande också att se hur den här håller upp över tid ifrån LO Cosmetics. Kanske har det blivit någon ändring, kanske har jag blivit mer försiktig. Vem vet, vi får se. Tack för att ni tittade på dagens video. Alla produkter är som vanligt länkade där nedanför om ni är sugna på någonting. Lämna jättegärna en tumme upp om ni tycker om mina videor. Det gör all skillnad för mig. Och jag blir jätteglad om du tar tiden och lämnar en kommentar här nedanför i mitt kommentarsfält. Tack så jättemycket för att du tittade idag, så syns vi igen i min nästa video.